Idag är det din dag. Din födelsedag! Jäklar vad kallt det är! Satan! Idag fyller en väldigt viktig person år. En viktig person för väldigt många. Så jag har varit uppe nu sedan klockan 6. Men tanken är att vi alla kommer bara vakna innan personen som fyller år är vaken. Du får hämta den här. Den här som vi tänder bastun med så vi kan tända. Vad ska vi göra då? Tända på den här tårtan. Här bakom mig just nu så är det full ordning inför firandet. Vi ska väcka honom med jag och Leva. Och tårta och presenter och grejer. Ska vi tända ljusen nu? Kort som fan. Jag är beredda. Kör! Tända tårtan. Hur går det här? Nilsson har legat direkt. Du måste blåsa ut alla ljusen. Samtidigt. Det är lite jobbigt nu. Men brinner ju en av pinnarna. Tårtan är också helt varm. Det blev ju superbra det där. Grymt. It's very clean. Visa den hitåt. Vad är det för jävla galning som sitter där nere? Jaha, det är Malte. Och här sitter kassaskåp och så går det. Jag är också med. Familjefoto. Nu har vi käkat frukost och så startar vi dagen med att bada lite i poolen och bada bastu. Här kommer mamma och hennes lillebror Batti. Där är stora huset. Där är studion. Och här är poolhuset och bastun. Vad händer? Hallå. Batti, jag håller på med tändvätska här. Yes, jaha. Varför ryker du så mycket i bastun? För att det är dålig idé. Jävlar! Den här morgonbastun känns... Nej, det är inte varmt. Det blir ingen bastu idag. Vad fan? Vad kallt det är. Den har gått sönder, det är ett hål i... Varför häller ni allting på benen? För annars kommer det inte brinna. Ja, och det är helt bra. Vad händer här? Vi kan inte ta in fler människor. Det är inte varmt här. Vill ni att jag ska tända med det här? Nej, men snälla! Mamma, din tändvätska på hela golvet. Jag kommer med den här veden. Jag hörde klart och tydligt att det var färdigt. Ja, jag också. Skynda er ner till bastun. Jag har aldrig sett det. Ja, då går vi upp igen. Jag lägger kameran här så länge så kommer den när vi kommer ner.
mig! Tycker du att det går så här hittills? Jo, det går bra, tror jag. Marcus vrider ur sina badbrallor, Folke sin mössa och jag ska byta om. Så det känns bra. Dansfest här. Ja, dansfest. Du får inte missa dansfesten. Hur tycker du födelsedagen är hittills? Ja, hittills har det gått bra tycker jag, och jag är glad att jag överlevde bara första fasen. Och det här är bara en mellanfas. Sen kommer flera faser och jag väntar med det värsta och hoppas på det bästa. Hej lilla hunden! Hejsan, hejsan, hejsan! Vi har Mr. Full K. von Björn Johansson. Vi har Mrs. Fan, Tyra Karlsson. Hallå. Och sen bakom kameran har vi Mr. Oskar Leopold Telonius Karlsson. Och idag ska vi gå runt och kolla vad alla är. Här har vi då väldigt många. Här har vi då ett bord med väldigt mycket trevligt folk som sitter och äter. Är det min fas? Nej, det vet de inte. Vad är de äter? De äter potatismos med sån här gurka som är sur, lite lingon och sen en köttfärslippa tror jag. Det ser väldigt härligt ut. Ja, man kan väl ganska tydligt se att morfars födelsedagsfirande är i full gång. Ja. Kan du berätta någonting roligt om min kära morfar och din far? Precis just nu, ja. Först fick jag skäll här för potatismoset, det var för lite salt i. Och sen så försvann, hälldes hela den här liksom grunden till den här såsen, hälldes ut, så vi fick gå om från början. Sen fick jag själv att de här var lite för tjocka, annars är allting toppen. Hugger in på de två. Har du några fina ord till födelsedagsbarnet? Jag vill hälsa honom grattis. Jag hoppas att han har en rolig dag. Jag är ingen talare. Nej, men jag har inte heller sagt att jag inte tänker tala. Jag är väldigt glad och tacksam över att ha så fina och söta vänner. Och nu ska vi äta tårta och ha skojigt. Tjohej! Ja! Tårtan är bakad av Nina Dudden som sitter där. Jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Ja, okej. Okay. Continue the party. Titta, man börjar skära. Jag gillar verkligen födelsedagsfester. Det är liksom, jag vet inte, det blir sån härlig stämning. Alla kan visa verkligen hur mycket de tycker om personen som de firar. Och det är det bästa med födelsedagen. Jävlar, har du fått en tårta, Fölke? Ja, med grädde och kakbotten. Det läskar du smaskar i tårtan. Ja. Oj, oj, oj. Det ser så gott ut. Jag tänker vi säga att vi kanske har den bästa morfaren någonsin. Han är den skönaste, roligaste, härligaste, bästaste killen. Inte en lugn stund, inte en trist stund. Alltid någon skön känsla. Oj, oj, nu fotar fotografen. Hörru nu, jag tror du kan göra mitt jobb bättre, va? Titta på mig. Nu. Kachik. Här går han. I hopp om att finna mobilen. Ja. Som är här. Ser du hans panik i ögonen? Kolla på honom. Vad är det? Vad letar efter någonting? Vad letar han efter, Karin? Det vet inte. Jag får inte veta. Oskar, har du tagit det? Oskar, han har ju hans mobil. Ge mig en mobil. Vem är det som har det? Jag vet inte. Va? Var är Jocke? Vad fan, det hela den här stolen vibrerar.
Men ge mig den. Kan jag få min mobil? Du sitter ju på den. Men ändå, vilken relief va, att få hitta mobilen. Hitta den? Ja, han hittade den. Vad, där står något där inne. Hej då, men du? Tisdag, Solna. Mm. Ska vi klättra på tisdag? Ja, ah. Solna. Tisdag är Solna. Ja, ska vi klättra då? Vad mysigt att se er. Vad rädda om er. Ska vi gå in och kolla på morfar när han spelar? Nu går vi in på jazzklubben. Födelsedagsbarnet mår förhållandevis bra. Skönt. Ja, och på hyggligt humör också. Ja. Vad ska du göra nu? Nu ska Linkan, som är redan är överdoserad, smälla av ett mildare fyrverkeri. Får du med det här på bild då? Självklart, jag ska filma. Kom igen Elis. You can do it. Akta fingrarna. Oj, oj, oj! Nej! Publiken redo! Det är bra. En fyrverkeri.